Var de här svarta tröjorna. Jag tror att det är Ola och Björn som har en ganska, ligger ganska tätt här. Nu ska jag se vem det är som går ut. 642, det är Björn. Följt av... Är det Diner? Är det Ola? Vi får se, det är en tight kamp här in på sista sträckan. Vem ska ta hem det här? Det är Björn som går före Dine in i mål. Men vi fick se en riktig fight.